Nej. Varsågod. Tack så mycket. Hej. God morgon. God middag. God afton. God natt. Adjö. Vi ses. Hur står det till? Tack, mycket bra. Och ni? Fint. Jag heter. Vad heter ni? Det här är herr, fru, fröken. Får jag presentera fröken Phillips? Var kommer ni ifrån? Hur länge har ni varit här? Jag är här på semester. Jag är här på affärsresa. Angenämt. Roligt att lära känna dig. Jag hoppas att vi träffas snart igen. Vi ses senare. Ursäkta mig. Jag ber om ursäkt. Det är ledsamt. Det är bra. Talar ni engelska? Kan ni vara snäll och tala lite långsammare? Var snäll och peka på meningen i boken. Ett ögonblick. Jag ska se om jag hittar den i den här boken. Jag förstår. Jag förstår inte. Jag talar inte svenska. Jag kommer från. Jag talar inte svenska. Jag förstår inte. Jag förstår. Ett ögonblick. Jag ska se om jag hittar den i den här boken. Var snäll och peka på meningen i boken. Kan ni vara snäll och tala lite långsammare? Talar ni engelska? Det är bra. Det är ledsamt. Jag ber om ursäkt. Ursäkta mig. Vi ses senare. Jag hoppas att vi träffas snart igen. Roligt att lära känna dig. Angenämt. Jag är här på affärsresa. Jag är här på semester. Hur länge har ni varit här? Var kommer ni ifrån? Får jag presentera fröken Phillips? Det här är herr, fru, fröken. Vad heter ni? Jag heter. Fint. Tack, mycket bra. Och ni? Hur står det till? Vi ses. Adjö. God natt. God afton. God middag. God morgon. Hej. Tack så mycket. Varsågod. Nej. Ja.